12.19, lösuppgifterna 12.19 till 12.22 utan räknare. Så 12.19, A. Har vi 5 addera med negativ 2. Så här, de är olika, så blir det 5 subtraher med 2 istället. Så har vi 3. B. 9 addera med negativ 5. De är olika igen, så blir 9 subtraher med 5. Så har vi 4. C. Negativ 5 addera med negativ 7. De är olika, men den här har ingenting att göra med de två. Så har vi negativ 5 subtraher med 7. Då blir det negativ 12. D. Vad blir det? Negativ 6 addera med negativ 2. Så har vi negativ 6 subtraher med 2. Så har vi negativ 12.